I sin 30 år långa tränarkarriär har Per Mårts i 17 av dem representerat olika svenska landslag. Per inledde dock sitt tränarskap i den klubb han spelade under större delen av sin karriär, nämligen Västerås IK. Mårts var assisterande coach till Kurt Lundmark när Sverige tog OS-guld i Lillehammer 1994 samt VM-silver 1993 och 95 och dessutom ett VM-brons 1994. Osano. Osano! Och Sverige vinner! Sverige är olympiska mästare i ishockey för första gången. Efter sessioner i Västerås, AIK och HV71 återvände Per till anslaget, denna gång som förbundskapten. Efter 3 år i juniorkronorna fick han 2010 ansvaret för Tre Kronor där han skulle spendera de nästkommande 6 säsongerna. Under Pers tid som förbundskapten vann Tre Kronor 4 medaljer. VM-brons 2014, VM-silver 2011, OS-silver 2014 och framförallt VM-guld 2013. Världsmästerskapet på hemmarink är världsmästare. Grattis Sverige! Tommy Bergman, backen född i värmländska Munkfors i december 1947, representerade Tre Kronor i VM 1971 och 72, i OS 1972 och i Canada Cup 1976. Men det var i Nordamerika som Tommy skördade sina allra största framgångar. Efter OS i Sapporo 1972 blev han en av de första svenska ishockeyspelarna att ta steget över till NHL där hans tuffa spelstil passade väl in. Efter flera års spel i de klassiska svensklagen Detroit Red Wings och Winnipeg Jets återvände Tommy till Sverige för spel i Västra Frölunda och senare i Södertälje där han avslutade sin spelarkarriär. Efter den aktiva karriären har Tommy bland annat arbetat som tränare, även som NHL-scout för Anaheim Mighty Ducks och nu i drygt 20 år för Toronto Maple Leafs. Mina damer och herrar, här är de. Tidigare förbundskaptenen Per Mårts och dessutom det senaste invalet i Svenska ishockeyförbundets Hall of Fame, Tommy Bergman.